säg ja. Snälla, säg ja. Snälla, säg ja. Ja! Hon kommer hit! Hon kommer hit! Jag kan vara ute och cykla. Men jag visste att presenteringen svarade att hon kan komma i helgen. Jag kommer äntligen få tillbringa lite tid med min svägerska. Världens bästa nyhet! Jag är ledsen att jag bara dundrar in så här, men jag är så glad att jag bara måste berätta det här för någon. Equestrias sällskap för bevarandet av ovanliga djur har gett sin tillåtelse att undersöka det ovanligaste, pyttigaste och gulligaste magiska djuret i hela Equestria. Vindälvorna! Wow, Fluttershy! Det är fantastiskt! Åh, det är inte bara fantastiskt. Det kan nog vara världens bästa nyhet! Jag fick just det absolut bästaste brevet som någon någonsin fått i hela Ponyvilles posthistoria! Reklam om en loppis med gamla utemöbler! Ah! Kan det här bli bättre? Wow! My little pony, my little pony. Hjärta. Lojal och stark, snäll och hjälpsam. Det är så det ska vara, och med magi så går han bra. My little pony. Det är väskap med magi som gör mig glad. My little pony, vänskap är magiskt. Här är en filt om du skulle bli kall. Och här, en korg med nyplockade äpplen om du blir hungrig. Ha det så kul. Ja, det kommer jag. Och jag hoppas du får det trevligt med Cadence. Påstigning! 3 är en för mycket. Hej då! Hej då, alla ponjer! Fluttershy! Jag kommer aldrig glömma dig! Jag är nervös för Cadence besök. Vad har du att vara nervös för, Twilight? Cadence älskar dig så mycket. Jag vet, men jag vill att hennes besök ska gå smärtfritt. Varför skulle det inte bli det? Jo, de senaste gångerna vi träffats har inte precis gått som på räls. Equestrias öde har faktiskt hängt på en tråd de flesta gånger ni träffats. Ja, exakt. Cadence och jag har liksom inte hunnit umgås som vänner. Och därför är det väldigt viktigt att vi två får riktigt mycket kvalitetstid tillsammans. Jag gissar att du har en plan som kommer få det att bli så. Det kunde inte ha varit en bättre timing. För endast i en dag, här i Ponyville, kommer Starswirling skäggdjutställningen finnas. Cadence och jag kan tillbringa en hel dag med att titta på Starswirl-prylar. Låter som en perfekt och problemfri dag tillsammans med K-Daze. Problemfritt kanske inte valet av bjällror som de ställer ut kommer vara. Spoilervarning! Det är den här! Förlåt, fick något i halsen. Typ en stor fet nörd. Jag tycker att det låter trevligt. Jupp, det låter som att ni två kommer att få riktigt mycket tid för varandra. Exakt, och lugn och ro tillsammans. Ers höghet. Ers höghet. Jag retas med dig. Vi svägerskor. Vi kan skippa allt formellt. Om jag känner dig rätt så har du planer för oss. Ja, om jag har. Vänta en sekund bara. Tjejer. Så. Oroa dig inte för någonting. Vi ska se till så att inget, jag menar inget, stör ert möte. Gå nu. Ha det riktigt sköj med din svägis nu. Ni är verkligen de bästa vännerna en pony kan ha. Jag kommer, Cadence! Två svägerskor som umgås. Ja, jag ska minsann se till att inget förstör deras dag. Vad är det där för något? Vad är ni? Akta! Vad var det? Åh, inte ett det. Men en vemraring. Åh, nej! Det låter som... Discord!
gör du här? Och varför är hela höstacken nu blå? Mer i en safirnyans skulle jag säga. Var det en för färg så är det helt klart trubbel. Men Rainbow Dash, jag är förändrad. Ni kommer väl ihåg att jag är förbättrad av den lilla gulliga... Fluttershy! Vad är det? Är du sjuk eller? Ja, såklart jag är sjuk. Helt blå hud. Nysningar. Kan någon lägga mig på en tänkarsoffa? Vad? Åh, charmerande. Tack du. Jag kan inte sluta nysa och frysa. Helt klart behöver jag hjälp. Om du nu är så sjuk, varför har du kommit hit istället för att, du vet, stanna hemma i sängen och försöka bli frisk och så? För att det här tillståndet har gjort mig hjälplös. Helt enkelt hjälplös. Ja, jag kan knappt lyfta en sked. Jag kom för att träffa den enda ponnyn som förstår mig och kan ta hand om mig tills jag är frisk. Var är det, lilla rara Fluttershy? Jag behöver uppmärksamhet. Jag behöver vård. Jag behöver... Du behöver chilla. Fluttershy är borta. Och just det. Hon skulle ju resa och skåda vindälvor. Jag hade glömt att det var idag. Hur kan du veta om hennes resa? Hon berättade om den i sitt senaste brev. Skriver du och Fluttershy brev till varann? Ja, det är såklart vi gör. Vi är vänner. Det är bara synd att idag av alla dagar som jag verkligen behöver henne. Ja, jag vet vad jag får göra. Bra, tänk där. Hem med dig, släng dig på soffan och snart kommer du säkert ha kraft nog att laga soppa eller något. Åh, nej. Jag menar att medan hon är borta så kan ni ponnyer ta hand om mig. Inte det vänner gör. Tar hand om varandra. Åh, låt läkandet börja. Passar! Ja, så min sann, är det så man behandlar en vän i nöd? Ingen fara, Discord! Jag ska gosa med dig, läsa saker och berätta allt om mig! Jag föddes en tisdag! Det var gulligt av dig, men Rarity och Applejack har redan erbjudit sig att bli mina egna personliga sjuksystrar. Har vi? Jag hoppas verkligen att du inte misstänker Pinkie Pie. Men faktiskt så gör jag verkligen! Den skojan har något i kikaren. Och var det än är så ska vi hålla det så långt från Twilight och prinsessan Caden som vi bara kan. Du har rätt. Vi lovade att inte skulle låta någonting få förstöra besöket. Men jag skulle önska att någonting hade varit någonting annat. Hörde jag er två viska om prinsessan Cadens besök hos prinsessan Twilight? Kanske. Fluttershy har nämnt att de två skulle träffas idag. Vad underbart för dem. Det är så ovanligt att de två får träffas. Jag vet inte mer, men jag undrar ibland hur nära de egentligen är. Alla år som åtskilda innan de träffades igen. De är väldigt nära. Och om inte så kommer det här sällsynta tillfället att fokusera på sin vänskap för dem närmare varann. Om inte... Tänk inte ens tanken. De får inte störas. Störa dem? Det skulle jag aldrig drömma om. Inte när jag har två så härliga vänner som har erbjudit sig att ta hand om mig. Det är så modigt. Min influensa är väldigt... smittsam. Åh nej! Jag har smittat ner er båda. Vem ska jag nu vända mig till i min svåra stund? En hel dag och fira Stars World i Skäggige. Finns det något bättre? Absolut inget. I det där ljuset den använde när han undersökte Maritanias grotta. Kan du lita på? Jag fattar inte att jag får se det på riktigt. Discord, vad gör du här? Men kära söta prinsessor, ledsen att meddela att jag är sjuk. Blåsjukan. Blåsjukan? Åh, jag har redan smittat ner stackars Applejack och Rarity. Magisk hälsobubbla. Bra tänkt där. Verkligen. Hur skulle Twilight hjälpa mig att bli frisk om hon också var sjuk?
Du låter mig väl bo hos dig tills jag är frisk, eller hur? Bo? Hos mig? Nu är inte ett bra tillfälle, vilket du säkert redan vet. Ta hand om de sjuka och hjälplösa. Det är väl vad Fluttershy hade gjort. Är det inte meningen att vänner ska hjälpa varandra? Om du inte... Du menar att du inte är min vän. Nej, det är inte det jag menar. Åh, så lättad jag blir att höra det. Ska vi tre gå till dig nu? Jag vill inte smitta ner någon annan ponny, förstår ni? Ja, vi har väl inget val. Kan ni bära mig? Det är inte så långt. Jag tror att du klarar dig. Men... Behöver du något mer? Bara att veta att jag har en vän som du som tar hand om mig har fått mig att må bättre redan. Jag klarar mig här helt ensam. Och innan ni går så har jag en liten önskan bara. Det kommer att bli bra. Vi ger honom det han vill ha så vi är tillbaka på utställningen på nolltid. Vad behövde du, sa du? Ett glas med vatten, en liten skvätt. Om jag nyser, en servett. Och te med honungshalstablett. Varmt och inte ljummet. Jag hämtar te. En liten lur jag nu ska ta. En pyttesak till vad det jag. Fiskolja för immunförsvar. Glöm ej kristallskummet. Kristallskummet? Men är jag någon slags idiot? Hur ska jag hitta mig? Ett bo behöver soppa med kolroten. Sjal gjort utav sinjas. Sa jag sinjas? Siden ju. Något som läser duger nu. Villa mjölk ifrån en gnu och sett från Abessinien. Och eftersom min mage smärtar ger den bosi och på en äta. Ge mig något jättegott och sen lite spaghetti. Villa bröd med mycket smör. Ost i taket. Susen gör till det paj som gör mig mör. Choklad, det har du rätt i. Var det bra så? Jag är tacksam för din vänlighet tills jag kan hälsa hem. För jag har hört att ömsinthet är vad du ger en stackars vän. Ömsinthet, är det inte fint, min vän? Jo, men... Så, vem är redo för ett extra nummer? Hur blir det med min vattenskvätt? En formel som gör allting rätt. Ett prosigt lär nysersnätt. Ett färskbukett med rosor. En liten skonsam värktablett kan dämpa hostan jättelätt. Ett skydd som täcker vitt och brett och rosa mjuka tossor. Ta ur bagaget min pinsett. Massera knäna som en sprättrig ost på ärtor. Mjukt och lätt var hundens lilla blåroset. Spela harpa 3-2-1. Knuffa get en luftballett. Mer och mer och mer så blir jag med. Nu tar jag av mig hatten. Sen måste ni vara säkra att jag får min vätska dag och natt. Jag står på mina bara knän. Önskar mig liten grej. Får nu in i skallen dit. Jag vill ha ett glas med vatten. Oops, förlåt mig. Nej, det här är ju löjligt. Hur fick du den här influensan egentligen? Bristfällig hov- och klotvättning. Det måste finnas något sätt att bota dig. Typ någon formel eller kur i någon bok. Det finns ett sätt. Och det nämner du först nu, Discord. Glöm det bort. På en kulle längst bort i Equestria växer en enastående magisk blomma. Plocka blomman när den släpper sina kronblad vid solnedgången. På dem kan ni göra ett magiskt elixir som botar blåsjukan. Jag antar att du har en bra anledning till att du inte stack och hämtade blomman själv så fort du insåg att du var sjuk. Åh, jag hade aldrig orkat med en så lång resa i mitt tillstånd. När jag väl hade kommit fram så hade jag varit för svag för att ens plocka den lilla blomman. Så var exakt är jag, Cadence, på väg? Jo, ni ska norrut, svänga vänster och... Vet ni, det vore mycket lättare om jag bara tog mig dit istället. Jag trodde att du inte kunde resa i ditt tillstånd. Helt rätt! Vi får planera det här noga. Går det bra, Cadence? Ärligt talat så är jag lite ringrostig i flygningen. Åh, tur för dig! Vi är framme! Den är på kullen där borta. Jag är så ledsen för det här. Jag ville ju så gärna att vi skulle få lite lugn och ro, bara du och jag.
Jag vet. Jag såg också fram emot det. Nu är vi uppe. Men var är blomman? Oj. Kom. Om vi skyndar oss har vi fortfarande tid att umgås. Blomman och Discord. Sen är alla våra problem borta. Vad är hela Equestria? Vi till att Discord kommer hem till Ponyville, gör elixiret och äntligen får lite lugn och ro tillsammans. Till Equestrias rand för att möta en så stor fara. Hon gjorde det för mig. Hon gjorde det för mig. För mig. För mig. Du var inte sjuk. Nej då. Men jag hade ett väldigt gott skäl. Vi lyssnar. Jo, jag satt i mitt tänkarträd. Det är där jag tänker de allra djupaste tankarna. Jag var där och så sa jag till mig själv. Jag sa, Discord, din vän Twilight säger att hon är din kompis. Men hon skriver aldrig och hon kommer aldrig över på en fika. Jag vet inte ens var du bor. Nu när hon är prinsessa kanske hon tycker att hon är för bra för dig. Jag har aldrig någonsin tyckt att jag... Men hur kan jag säkert veta att jag verkligen fortfarande är kompis med en av de viktigaste ponnierna som finns? Jag är inte viktig. Genom att se om du skulle åka till Equestrias slut för min skull. Och det gjorde du, bokstavligt. Gratulerar, Twilight. Du klarade mitt vänskapstest. Varför så sur, Mulen? Du älskar att klara test. Det är väl inte för att jag råkade störa din lilla dejt med prinsessan Cadence, va? För att jag gjorde så att det inte fanns tid över till er och fokusera på er vänskap. Du störde faktiskt inte besöket alls. Gjorde jag inte? Att tillbringa dagen på Stars World den skäggiga utställningen hade varit mer avslappnande. Men för att vara ärlig så är avslappningen det sista jag behöver. Är det? Missförstå mig rätt. Livet i kristallriket är underbart. Men det har blivit lite förutsägbart. Jag uppskattar lite fart någon gång ibland. Att få möta alla de här utmaningarna idag var precis vad jag behövde. Och att få möta dem med dig påminner mig bara om hur lyckligt lottad jag är som har en ponny som du som min vän. Vi kanske inte träffas så ofta, men jag vet att du alltid finns där när jag behöver dig. Precis som hon fanns där för dig, Discord. Ja, och det är lite raring. Vi är alla så lyckliga som får ha en i våra liv. Men vad nu då? Jag tror att det är ganska uppenbart att min tid med Cadence inte blev så som jag hade förväntat mig. Men i slutändan så insåg jag att om man är med en bra vän så kan den mest kaotiska dagen bli en erfarenhet som för er närmare varann. Håller du inte med, Discord? Ja, Twilight. Ja, jag vill inte säga att du fick vad du förtjänade. Men det har jag inget problem med att säga. Du fick vad du förtjänade.
Så. Han har lärt sig sin läxa. Eller hur, min lilla patient? Jag är så glad att du är hemma från din resa, Flattisaj. Bara din närvaro får mig att må mycket bättre. Jag bara undrar, får jag fråga om en liten sak bara? Nej! Vadå? Jag skulle bara be om ett litet spluttigt glas. Med vatten.